Utan, det är tänkt som ekofärs. Så, det är bara att det går alldeles utmärkt. Och släpper man i ett ägg eller något så gör man ju lätt små bullar eller fiffar av det. Men för oss är det skriva. Hej Nyköping och alla inresta prominenta gäster. Jag heter Per Fredriksson och representerar någon som heter Växjötarna. Vi är 8 stycken ekolantbrukare som tycker det är kul med mat. Och vårt bidrag till den här tävlingen i riksfinalen var en vegofärs. Svenskt kravmärkt alternativ på en marknad som vi tror växer. Det lite roliga med detta vegofärsen är att vi gillar kött. 6 stycken av oss spannmålsodlare i Växjötarna har nötköttsproduktion. Och vi tycker det är ett viktigt statement att vi som vill ta ett stort klimatansvar också lanserar en vegetarisk produkt som vi dessutom tycker är riktigt god. Vår produkt består av spält helkärna, även kallad dinkel. Sen har vi i tomatkross, vi har gul lök. Det finns äpple, lite dill, svartpeppar och lite buljong. Alltså saker som vi kan till största delen hämta direkt från Västergötland. Så vi ser detta som ett bra tillskott för den som vill ta ett klimatansvar och tycker att vi gemensamt ska bo på den här planeten allesammans i framtiden. Välkommen att provsmaka, välkommen att köpa och grattis hela marknaden för att den här produkten äntligen har kommit.